Varmt välkomna återigen, både till er och till dig Adam. Tack så jättemycket. Eller igen, ja, för er är det ju igen. Men ja. För dig är det ju bara någon minut sedan vi lagade mat ihop sist. Så vi har käkat lite lunch. Ja, det har vi gjort. Sjukt gott. Ja. Och vet du vad vi ska göra idag? Jag hade ju en begäran. Och jag älskar ju det här som vi ska göra idag. Och jag älskar liksom ditt sätt att tänka här. För det är också lite min typ av matlagning. Att man tar något väldigt, väldigt klassiskt. Och sen gör man det till sin tappning. Så vad är det du tänkt att bjussa på? Nu, vi ska laga mormors dillkött 2.0. 2.0. 2.0. 2.0. Vi ska steka lamm ytterfilé. Då ska vi rulla in det i dillpulver. Och så ska vi baka lite lökar, steklökar. Och sen konfitera lite potatis. Alltså konfitera smörkoka potatis egentligen. Så den blir så här fyllig och god. Och sen så rostar lite morötter. Som vi ska först dressa upp i lite citronsaft och socker. Socker framöver sötma liksom i moroten. Och sen blir det en dillvelouté, en dillsås kan man säga. Det låter sjukt gott. Ja, det blir bra. Han sa att den här har ju verkligen komponenterna av dillköttet. Men att du har brytit ner det och liksom gjort det i andra former och texturer. Så det är ju jävligt imponerande. Ja, men den är supergod. Och det smakar verkligen dillkött liksom. Ja. Det smakar verkligen så som jag fick när jag var liten. Vi drar igång, jag är så jävla ivrig. Den här har jag velat testa nu länge. När jag såg den, jag blev bara så här, fan, det där hade man ju velat komma på själv. Liksom. Ja. Det är så. Men vad ska vi sätta med i arbete? Yes, men då tänker jag så här att vi såsen behöver koka en stund. Och potatisen också. Sen börjar jag med löken och moroten. Snyggt. Yes. Och det ska bara konfiteras i smör typ. Ja, exakt. Så det ska jag bara ner med. Det är egentligen mest smör och sen lite vatten så att du ska kunna. Men det ska inte koka, det ska vara precis under. Liksom. Det ska bara sjuda lite. Sjuda liksom, precis. Och inga andra kryddor? Lite salt. Lite salt, yes. Yes. Börja med löken. Och löken egentligen, det är vanliga steklökar. Och de ska vi bara dela på mitten. Och sen olja in, salta och så kör vi dem i ugnen. Och är det på, ska den in på då en ganska hög värme liksom? Eller ja, men precis. Man vill ju få den sådär lite mjuk. Men man vill ändå få den så här att den får färgen av rostad. Ja, men det blir lite rostad liksom. Ja. Så den blir så väldigt söt och god. Och så här kör vi med skalet kvar, sen plockar vi bort det sen. Det här var ju rätt du gjorde i tävlingen. Yes. Var det helt självklart att du skulle göra just någon sån här variant? Eller hur gick tankarna liksom när du plockade fram det här? Nej, men det var ju, alltså man skulle visa vem man var som person. Det var egentligen det som var uppgiften. Och då tänkte jag att jag är väldigt familjär och bryr mig om mina nära och kära. Och liksom tycker det är viktigt liksom. Och då vill jag även spegla det. Så att, och det är för att jag ätit mig när jag var mindre. Så att, ja, det blev så. Dillkött, och då är det en jävla bra grej att göra dillkött. Det är ju familjärt om något, liksom. Ja, men verkligen. Och den här såsen, det är egentligen en typ en klassisk dillköttsås, eller? Ja, men precis. Alltså, det fräser lite schalottenlök, morot, dillfrön, vitpeppar och lagerblad. Och sen går vi med en ljus, det är ju en ljus sås, en velouté, det är ju en ljus sås liksom. Men sen ska vi mixa den med dill och lite spenat också för färgens skull. Okej, okay. Så den blir väldigt grön så. Ja, exakt. Och sen när vi går in med fonden, då går vi också med dillskälka så de släpper smak liksom. Okej. Okay. Och sen en annan grej så där med dillkött, och det är väldigt men en del gillar den väldigt syrlig och en del gillar den mycket mer söt och sådär. Så det är väl, alltså det är en, jag tycker den är en väldigt svår sås att balansera liksom, tycker jag. För den är så här väldigt intensiv i sin smak. Är det. Så vi kommer gå i med en del ättika
Som syran kommer koka bort liksom. Okay. Och så är det så att bara ättiksmaken finns kvar. Sen kommer vi avsluta den med lite ättika i slutet för att lyfta den liksom. Mm. Om man går in med för mycket syra i en, ja men så, om man går in för mycket vinäger eller citron eller vad man går i liksom i en sås eller soppa eller vad det är. Alltså det bästa knepet är ju bara att låta den koka, för då kokar ju liksom syran bort. Ja. Om man skulle göra det här misstaget då. Ja, men om till exempel, det är samma sak som om man tillagar frukt, om man skulle grilla ananas, det blir ju jättesöt. Det är för syran försvinner ju liksom. Mm. Så det kommer ju inte in mer socker, men den blir ju mycket sötare liksom. Ja, exakt. Mm. Så det är lite tips. Just det. Lite tips, det är bra jävla tips också. Ja. För det är ju sådär att jag tror att många som är... Alltså som börjar laga mat och kanske vill utvecklas. Mm. Att man är rädd för att misslyckas. Och så tror man så här, fan nu drog jag i för mycket syra. Eller ja. Nu blev det här för sött. Eller vad. Ja. Det handlar ju om att hitta en balans och liksom våga också testa. Ja, och inte gå efter recept utan våga liksom laborera sig fram. Ja, verkligen. Jag tror verkligen på det. Så våga misslyckas. Alltså jag har lagat... väldigt många grejer som inte blivit gott liksom. Men det är ju men så. Men då har jag legat och tänkt innan jag har gått till lakten, vad gjorde jag för fel och hur ska jag göra nästa gång, och sen jag tror att det ligger mycket där. Det ligger ju sjukt mycket. Mm. Då har vi löken där. Och sen är det moroten. Jag tänker vi kör den på samma plåt. Då börjar jag med såsen. Yes. Ska det silas av eller? Ja, exakt. Så det kan vara ganska grovt liksom. Så då är det bara grova ner den. Yes, då kör jag lite. Och sen var det ju, som jag sa tidigare, det var så vi reflektera vad man, ja men hur man var som person. Och då tänkte jag, ja då garnerar jag med lite, men jag gör som julienne kallas. Jag gör som strimler och sen lägger jag över. Och det var ju för... Men jag är ganska tankespridd liksom. Mycket, mycket tankar, mycket, mycket energi och så. Mm. Så att det får det representera. Just det. Hur började du laga mat? Ja, alltså det har varit mycket... Det har kommit ganska naturligt inom familjen, har det gjort. Men sen också... Alltså matlagning, alltså jag tycker det är en fantastisk grej att göra. Och sen det hjälper mig mycket också genom tuffa tider liksom. Mm. Jag var i min tidiga ungdom där ett missbruk då. Jag började med ADHD-medicin och sen gick det över till missbruk då. Så det blev tufft liksom. Men matlagning har verkligen hjälpt mig med ur det. Mm. Och fått mig att liksom kunna vara kreativ och flytta mina tankar till något positivt. Så. Mm. Så att, och det tycker jag är väldigt viktigt också. Det här med... Men det finns en del skam i missbruk och det ska hyschas ner liksom och sådär. Och jag tycker inte det fan. Det är inget man ska skämmas över. Liksom. Nej, absolut inte. Nej. Så att, och det där matlagningen har verkligen hjälpt mig. Mm. Så det är jag väldigt tacksam över. Verkligen. Mm. Och det var då i den vevan som du verkligen ville nörda ner i och lära dig mer om just matlagningen? Eller? Ja, men precis. Alltså, jag var intresserad när jag var minst. Men sen efter missbruket och in i tillfrisknande processen så liksom hittade jag verkligen matlagning liksom. Mm. Och var helt klar i huvudet, kände bara shit, det här är någonting jag verkligen tycker är kul. Mm. Fan vad roligt. Ja, det är skitkul. Jag glädjer mig. Ja. Det tror jag glädjer alla där ute. Ja. Det är viktigt att prata om, tror jag också. Absolut, och det faktiskt. Är ju så att matlagning, hittar man någonting som man verkligen gillar, verkligen, så får ju det, oavsett vad det är, om det är matlagning eller någonting annat, så får du en att tänka på någonting helt annat också. Ja, men verkligen. Och det är väl så, med det mesta man hittar som är roligt så kan man göra det hur mycket som helst. Ja, och det, alltså 100% vad det är man vill göra, liksom, om man vill... måla eller man vill skriva musik eller ja, men vad det än är liksom. Och jag tror, jag vet inte, det låter lite klyschigt, men jag tror ändå alla är jävligt bra på någonting och liksom blir tillfredsställda av någonting, och sen gäller det bara hitta vad det är liksom. Det finns säkert många där ute som känner sig att de inte kanske har hittat någonting som de verkligen brinner för. Exakt. Men det är som du säger, alla är jävligt bra på någonting. Vissa tar det bara lite längre tid för att hitta det. Exakt. Och den här då, med tanke på att det ska vara en ljus sås, så ska den inte få färg då. Nej, exakt. Vi vill ha den liksom blond. Jag går in med lite
Morot där. Så där kan vi tänka på generellt att ska man göra en mörk sås så kan du ju rosta dina grönsaker hårdare så att de får mycket färg. Och en ljusare sås försöker du bara svetta dina grönsaker. Exakt. För även där ger ju sin färg liksom. Då går vi med dillskälkar. Och då sparar vi det här till när vi ska mixa. Ja, ah, nice. Och sen är det bara på med grädden här, eller? Yes, vi ska gå in med lite dillfrön. Man kan också bara rosta eller svettas lite snabbt. Där är den väldigt god. Som känner. Det är en annan ton liksom, eller vad ton, men en annan smak av dill. Jag brukar köra rätt mycket dillfrön när jag kokar kräftor till exempel. Mm. Då blir det också jävligt schysst liksom i kombination med krondillen och den här biten. Ja, krondill är jävligt nice för övrigt. Ja, det är, väldigt gott. Sen går vi in med lite lagerblad och det här är ju också verkligen så här svensk husmanskost för mig i alla fall. Lagerblad. Men du har ju också skrivit en bok, Adam. Ja. Kokboksförfattare. Trodde du det för Nej, jag kan säga någon som inte trodde det. Det var mina lärare. Alltså. Jag är samma, jag kan säga jag är likadan där. Ja, jag kan inte tänka mig att den här liksom pojken har skrivit en bok. Nej. Klassisk som författare. Nej, men det är superkul verkligen att jag har skrivit en bok. Väldigt utvecklande. Sjukt utvecklande. Mm. Och den har ju blivit sjukt bra. Mm. Och i vårt förra avsnitt som vi gjorde, som vi släppte när dagen efter du vann. Mm. Där gjorde vi ju alltså recept från kokboken. Och det tycker jag verkligen vi ska kolla in. För det är ju magiska recept. Kokboken är sjukt fin. Och är det så att ni vill handla kokboken så finns en länk i beskrivningen för er att handla via den. Och den är uppbyggd på mellanrätter. Yes. Nu är det ju som om jag talar för boken. Ja, jag tycker om den. Bara, ja, men jag tycker den var så jäkla bra. Ja. Alltså verkligen. Det är mellanrätter. Rätt så pretentiöst. Ja. Alla ska kunna laga den. Mm. Med enkla medel. Exakt. Och någonting som Adam också nämner. Att alla saker går att köpa i Katrineholm. Ja. Och går att köpa i Katrineholm så går det att få tag på överallt. Ja, det ska det. Men nu har ju den här fått dra lite grann. Det börjar bli mjuk och härlig. Mm, det går in med lite fond, grädde. Mm. Så det är ju en, ja, men en kycklingbuljong egentligen. Då ska man väl också tänka på att fonden ska vara ganska ljus. Liksom. Ja, exakt. Och sen nu går vi in med lite ättika så den får koka ur. Okej. Okay. Syran koka ur. Just det. Och sen smakar vi av med ättika och så i slutet. Yes. Mm. Har du någon favoritråvara som du inte kan vara utan? Alltså, eller så här, har du någon favorit? Om man får välja en råvara som du måste ha med i varje rätt du lagar resten av livet. Inte typ citronsaft? Nej, nej. Nej, okay. Alltså visst det kan ju vara en råvara, men jag ser det som en smaksättare. Men typ, det kan vara en ört, det kan vara en... Nej, vi skiter i ört också då. Okay. Det blir asvårt där. En råvara som jag måste använda. Som du måste använda i alla. Det är i och för sig ganska enkelt. Ja, jag skulle säga löv. Ja. Ja. Jag kom på det nu. Det var skitenkelt. Ja. Det var en asdålig fråga. Ja, det kan man ta lök. Det har man ju allt ändå. Ja, exakt. Lök är väldigt tacksamt. Det blir skitenkelt. Fan också. Jag försökte sätta dit. Ja, exakt. Ja, men då, för man får ju alltid den här frågan om man fick äta en rätt resten av livet. Den ställde jag till dig senaste avsnittet också. Och den är ju skittråkig den frågan. Den är larvig. Ja, den är ju... Alltså, men den är ju befogad. Ja, verkligen. Men favoriträtt, vad har du för favoriträtt då? Det är ju en annan fråga liksom, fast det är samma typ. Men... Jo, men alltså du vet, jag är också jävligt klassisk. Men alltså om jag skulle få välja en rätt som jag bara skulle äta. Ja. Alltså jag älskar ju... alltså gör man det riktigt bra, en välstekt biff eller entrecôte, och sen så pommes, bea och en syrlig tomatsallad. Ja. Och du då? Vad är favoriträtt? Ja, alltså, det där går i perioder. Mm. Varför ställer jag det? Jag tycker det är en skitsvår fråga. Alltså... Ja, men du vet ju att du får den tillbaka. Nej, men det går i perioder, men jag tycker om mycket liksom comfort food. Alltså, pizza tycker jag är skitgott. Och både liksom... Jag vill inte kalla det fulpizza, men ni fattar vad jag menar när jag säger... Svennepizza, typ. Ja, exakt. Mm. Så det, du får det, säga det här, okay, jag lovar. Ja. Och jag gillar både sån, alltså jag kan älska liksom en god kebabpizza. Liksom. Alltså, det tycker jag är jättegott. Men framförallt sån här med napolitanska bra pizza, liksom, det är sjukt gott.
Just nu är jag inne i den perioden i alla fall. Napolitanska? Ja. Ja. Alltså jag är likadan där. Alltså, ibland så blir man så här, fan. Och det här vet jag att kommer få skit för. Okay. Men jag kan ju gilla Hawaii liksom. Ja, alltså, ja men det är gott. Och men vissa, man får inte ha frukt eller ananas på pizzan. Men vad fan. Men alltså, inte det om du inte allt annat kommer ju balansera. Har du feta saker med ja, lite sött och syrligt och så vidare. Mm. Men en pizza är helt fel. Då skulle det bara vara mozzarella och tomatsås. Liksom. Ja, men så här, alltså, jag vet inte. Regler i mat överlag tycker jag är lite, ska inte säga fjantigt, men det är så här lite, tycker inte det är hemma liksom. Nej, jag tycker inte jag heller. Nej, jag tycker inte. För det första att det blockerar ens kreativitet. Ja, verkligen, verkligen. Och du blir också lite så här rädd och lite skamsen för att göra vissa saker. Ja, så det finns en anledning varför jag inte gjorde, alltså drog mig typ 2 år att göra pasta carbonara på kanalen. Ja. För att alla kan göra den bästa carbonara. Ja, men ja. Alla är bäst i världen på carbonara. Jo, men det är så jävla töntigt. Och så här, du får inte ha grädde, du får inte göra så, du får inte göra si. Nej, exakt. Men alltså, vad fan. Alltså om vi nu alltid ska göra våra originalrätter så som allting uppfanns, ja. då kommer det vara skittråkigt. Ja, verkligen. Och då skulle man inte få göra en sån här rätt heller i så fall. Ja, jag var lite när jag började laga, vad ska folk tycka, göra om en sån här klassisk, hederlig rätt liksom. Men ja, gäller det att våga liksom. Ja, det gör det verkligen. Och just det att inte vara rädd för att göra det. Alltså, nej, fan. Exakt. Fan, men bryr sig. Ja, och vill man ha gräddig carbonara, men ha då gräddig carbonara. Ja, verkligen. Ha, alltså vad fan. Lyssna inte på italienarna. Nej. Det är så. I Italien så det var en italiensk polare som gick förbi ett gäng som var i det såg ut som att de hade världens jävla fight. Ja, okay. Bråkade som fan. Om en carbonara. Det visade sig nej. Sen. Jo, och den ena killen hävdade att man skulle köra hela ägg. Okay. Och den andra hävdade att man skulle köra ägggula bara. Mm. Det var där de bråkade. Ja, det är kul. Det är lite tantigt. Ja, för fan. Jag gillar ju också att smaka av liksom under tidens gång. Det tycker jag. Alltså om man gör en sås till exempel, smaka av från början, man smakar av i början, smakar av i mitten, så smakar man av i slutet. Mm. Då får man liksom en uppfattning om hur den utvecklar sin smak. Det där är faktiskt ett sjukt bra tips som faktiskt inte många nämner. Utan vill du utveckla din matlagning så gör precis så som Adam sa nu, att smaka hela ledet. Mm, exakt. Alltså för det är ju när du väl har tippat i allting här, då är det ju väldigt spretigt allting. Ja, verkligen. Och sen så får det komma ihop sig lite grann. Verkligen. Den är på G. Ja, men det är fortfarande gott redan nu. Ja, det är gott. Ja, men då känner man oftast, har man gjort så att man smakar den i början, i mitten och sen när man tycker att det är klart. Ja, exakt. Då vet man också när man smakar här. Då vet man liksom, ja men här har vi någonting. Mm. Men skulle man bara smaka härifrån och inte veta vart slutprodukten når, då är det svårt att liksom också ha den uppfattningen lite grann. Och då vet man vad som händer när man går i med olika grejer. När man går i med grönsaker eller innan det börjar koka, om det är reducerat i 20 minuter så vet man. Om man börjar smaka innan det börjar reducera. Och sen i slutet, då vet man vad som händer under den processen. Liksom. Ja. Och då kan man utveckla i allt möjligt, soppor, såser, ja, visst. Vad som helst. Visst. Då tror jag fan vi kan sila den där. Vi silar den, och sen ska den mixas. Mixas med massa dill. Så det här är jag så jävla spänd på. Ja. Alltså ursäkta att jag svär så mycket, men det är ju. Jag smakade på bara den här såsen nu innan du har smakat upp den helt. Så alltså den smakar ju verkligen dillkött. Ja, det gör på riktigt. Det är det som är lite roligt liksom. Ja, det är helt otroligt ju. Så det egentligen som är kvar på såsen är ju den balansen. Ja. Så det kommer vi balansera upp där med socker och ättika. Jag minns att jag stod i tävlingen länge och höll på. Ja, men det är en liten balansgång liksom. Ja. Verkligen att försöka hitta rätt och addera lite ättika, lite socker, lite och sen liksom komma fram till det optimala. Och just som du säger också att det här är ju också det är smaksak. Verkligen. Någon gillar lite sötare, någon gillar lite syrligare och så vidare. Mm. Men och så då är det ju väldigt svårt att laga till en jury som ändå är 3 pers. Ja, så här, vad gillar de egentligen? Jag vet inte. Men där får man ju återkomma till sig själv bara hela tiden att man lagar den maten som man själv tycker om. Verkligen, det är någonting som man kan luta sig tillbaks på liksom. Ja. Ja, men det är ju så jävla gott. Ja, det är gott. Alltså, fan vad gott det är. Det blir skitbra. Ja, nu är jag spänd. Hur gör vi nu då?
Yes, så nu är lammet. Så det ska vi bara salta. Sen ska vi ha lite vitpeppar, även fast vi inte tycker om det. Så ska vi ha det. För det är gott i det här. Och nu ska vi bara steka det. Och de här var ganska tunna. Ja. Så jag tror att vi kommer gå klart de här i pannan. Ja. Faktiskt. Mm. Och nu är det så här, lamm gjorde vi ju senaste avsnittet också. Ja. Men nu har vi lamm ytterfilé. Och för alla som inte kanske gillar lamm och tycker att lamm har den här men lammsmaken, vad vi nu ska kalla den. Mm. Jag vet inte vad man ska kalla det, men att det smakar lamm helt enkelt. Mm. Då är ytterfilé ett jättebra kött. Verkligen. För den smakar ju, den har ju bara den här goda lammsmaken, tror jag, som folk ändå kan tänkas äta. Ja, men exakt. Jag gillar ju lamm. Ja, jag gillar ju också. Den karaktären lamm har. Men jag vet ju många som inte gör det. Då har vi mormors dillkött 2.0. Så det är lamm, vi har rostade morötter, bakade steklökar, och sen har vi smörkokt potatis och en dillsås. Alltså, fan vad gott det här ser ut. Ja. Alltså, och jag önskar verkligen att ni alla där hemma skulle få känna doften av det här. Adam, vad fan har du gjort? Ja. Va? Ska vi smaka? Ja, nu kör vi. Då har vi väntat nog. Något ivrig. Alltså doften här, det är precis så som att komma hem till farmor när hon har stått hela dagen och kokat dillkött. Ja, det är det. Exakt så är det. Jävlar, vilken matkung. Ska vi ta en riktigt dålig tv-tugga här. Mm. Lite av allt ska man ha. Smakar dillkött liksom. Ja, men helvete så gott. Och det blir så gott att smörkoka potatis. Det kan jag verkligen rekommendera. Ja. Det blir en helt annan konsistens i potatisen. Ja, det här jävla gott det var. Och jag älskar att man rullar köttet i örter. Mm. Det gör så mycket. Verkligen. Mm. Det här skulle kunna funka med vad som helst egentligen. Ja, gud. Alltså, det skulle kunna funka med fisk till och med. Ja. Ja, lätt. Fläskfilé. Ja. Det är så många, alltså det går att göra på så många sätt liksom. Ja, visst. Du, får jag lägga recept i beskrivningen? Självklart. För att det här måste ni alla testa laga. Mm, gör det. Och det var ändå, det är ganska enkelt ändå. Ja, men det är ju det. Det är liksom mindre tidskrävande än att göra just dillkött faktiskt. Ja, verkligen. Sjukt gott. Kul. Alltså verkligen. Återigen Adam, tack snälla för att du gästade här hemma. Självklart. Superkul verkligen. Supertacksam att vara här. Ja, återigen, grattis till vinsten. Ja, tack, tack. Har du gjort dig väl förtjänt. Ja, tack, tack. Och vill ni följa Adam på hans resa så följ gärna på hans sociala medier. Yes. Samt köp hans bok. Ja. Det måste ni göra. Och ni hittar till boken via länkarna i beskrivningen. Och till det här fantastiska receptet. Ja, jag lagar det här. Det är big recommend. Det är löjligt gott. Ja, det är gott. Ja. Ja, men vi säger väl prenumerera på kanalen, snälla gör det. Och glöm inte bort att ta hand om varandra, så ses vi snart igen. Hej då. Det var faktiskt sjukt. Det var faktiskt som om jag vore förvånad. Det såg man ju första när du gjorde den här, att den där jäveln vill jag äta. Ja.